Fotboll. Respektera offsiden här boys, annars blir det omöjligt att försvara. Det är att respektera offsiden. Ta det till avslut, Janna. Ta till avslut. Jordan står på avgörande och vill jag blocka den. Sätt tillbaka den med kvalitet, Max. Där ja. Och sen är vi på väg. Vad får du kolla? Helt okej, helt okej. Vi går röda! Forsyl fotboll. Ali! Mycket bra spelare. Kom Fabian, ställ frågor, utmana. Titta, kan du avsluta matchen? Bra, bra tanke, jättebra tanke. Eller i det här fallet Skåne då. Titta, vad bra. Får du inte bollen va? Men du skapar plats för att ha lite högre intensitet i ditt löp, är du med mig? Det är den bästa av båda att spela Skåne med dig. Du kan löpa in i stället. Du kan också svara med kappen, då har du skapat det. Rätt Nicke! Ny boll! Matchen är på väg! Kom! Ja, den är död. Fotboll. Hittar bollen. Bra försvar.